Hej och välkomna tillbaka. Hoppas det har gått bra att träna. Och den här veckan ska vi träna lite grann på positioner. Och det är ligg, sitt och stå. Och det kan ju tyckas enkelt. Men det kan vara ändå ganska bra att befästa de här positionerna. För det är alltid bra att kunna be hunden att sitta ner, ligga. Både växla mellan de här olika, till exempel från sitt till ligg eller från ligg till sitt. Det är inte alltid helt enkelt. Och det är också bra att få lite stadga i de här positionerna så att man kan lära hunden att sitta kvar eller ligga kvar tills du talar om att nu är du färdig, nu får du resa dig och göra vad du vill. Så det ska vi träna på den här veckan. Positioner och stadga i positioner. Och så här kan det se ut. Sitt. Rätt. Ligg. Rätt. Sitt. Rätt. Stå. Rätt. Då varierar jag mellan olika positioner och jag visar med hunden med handen. Stå. Hur jag vill att den ska röra sig. Och det är alltid bra att träna hunden att kunna följa handen. För det är ju via handen som vi kan styra. Jag kan egentligen inte säga vad jag vill att hunden ska göra, utan han ska kunna följa min hand och röra sig på olika sätt. Sitt, men jag befäster kommandot genom att säga det. Rätt. Sitt. Rätt. Stå. Rätt. Sitt. Rätt. Stå. Rätt. Sitt. Stå. Sitt. Stå. Stå. Rätt. Duktig kille. Du kan. Jättebra, Redisan. Duktig. Börja med korta steg ifrån henne. Stanna. Rätt. Tillbaka och belöna. Stanna. Rätt. Stanna. Och belöna nära marken så hon ligger kvar. Stanna. Ligg. Stanna. Rätt. Stanna. Ligg. Stanna. Jag testar att gå lite längre ifrån. Mira, sitt. Sitt. Stanna. Stanna, Redis. Korta steg. Rätt. Stanna, Redis.
störning. Stanna, Reddis. Och det är bara bra. Förutom, stanna, Reddis. Att den här lilla hade fått ett kommando. Ja. Sitt. Du får stanna där. Duktig. Stanna. Rätt. Stanna. Stanna. Rätt. Stanna. Rätt. Bra. Så. Duktiga. Duktiga. Nu är det slut. Och vi har ju då övat idag. På positioner. Ligg, sitt och stå. Och gå mellan dem. Och sen har vi övat på stadga i sitt och ligg. Och med stadga då börjar vi med bara kort. Att man går väldigt kort ifrån. Så gå kort ifrån, börja. Och sen när man märker att hunden har förstått. De fäller, så det är hår överallt. Då kan man öka avståndet lite grann. Och när hunden har blivit ändå tryggare i stadgan. Så kan man börja testa att gå halvcirklar runt hunden. Och sen hela cirklar, cirkulera. Så varsågoda. Fortsätt med korta pass. Kanske en gång per dag. Lycka till.